Oops, inget mellan benen. Trött skön kvar. Var mycket mer aktiv, Kim. Fan, det är bara att göra. En minut kvar. Okej, mer intensiv. Kom igen, attackera. Så här är det. Var först, Kim. Bra, Andreas. Jag ska kvar. Bra, Andreas. Bra tid. Snyggt. Kör. Mata. Kom igen. Slå. Kom igen, mata. Upp med huvudet. Bra, det där ja. In. Kom igen. 30 sekunder kvar.
Så. Kontra, fort med andra slaget. Fortfarande upp med huvudet. Kom igen. Vi är glada. Mata, 10 sekunder kvar in i ringen. Pressa ut den, Johan. Kontra, Johan. Tid.